Som ni ser så fortsätter demonstrationen på Sergels torg just nu. Våra team är på plats och filmar därifrån. Vi ska prata med Mats Eriksson som är på polisen som vet mer om den här händelsen. Vad säger du om det faktum att det är betydligt mer än 50 personer på platsen just nu? Ja, vi vet att det är fler personer än 50. Och vi uppmanar i nuläget demonstrationerna att lämna platsen av hälsoskäl. Hur tycker du, det verkar ju inte gå så bra med tanke på de bilder vi ser nu här. Hur ser du på det? Behöver man ta större krafttag eller är ni nöjda med den insats just nu? Vi fortsätter ha dialog med deltagarna och hoppas att de förstår. Hur ser du på det faktum att man inte verkar lyda era uppmaningar? Ja, alltså, som sagt, vi har inga synpunkter på en allmän sammankomst och syftet med den, utan vi det handlar ju om hälsoskäl och det vet ju alla om nu, att vi ska inte vara mer än 50 personer på en allmän sammankomst och därmed uppmanar vi folk att lämna platsen. Och det tycker jag, det har väl med all önskvärd tydlighet gått fram under de senaste 2 månaderna. Hur ska ni försöka göra då för att bättre nå fram till de här demonstranterna framöver? För att de är ju väldigt, väldigt många, ser vi på de här bilderna. Behöver ni sätta in fler till exempel? Ja, men vi använder ju alla de tekniska hjälpen vi har med högtalare och så vidare. Så att, vi hoppas på att informationen går fram så småningom. Mm. Hur jobbar ni nu då framöver? Ja, vi jobbar med dialog med deltagarna och högtalare. Kan det vara så att man behöver se över vilka man ger de här tillstånden till med tanke på de erfarenheter ni kanske får från idag? Ja, det är något som vi får titta på senare då. Men ingenting som jag kan kommentera just nu faktiskt. Mm. Okej, tack så mycket. Mats Eriksson, presstalesperson på Stockholmspolisen. Alltså om det faktum att man då försöker upplösa den här demonstrationen på Sergels torg mitt i Stockholm.